Operalalalej, hela går. Sjung operalalej, hey! Och den som inte hela tar den heller inte halva får. Hela går! Sjung operalalej, hej! Nu blir en bra bit för mig. Då drar vi och firar lite midsommar. Det är nice. Oj, Johan, där är det. Hallå, Manne. Tack. Han skitser nu. Han har inte fått med mat. Johan har blivit pappa. Som sagt, vi är framme hos Karins föräldrar. Och det är här vi ska fira en midsommarafton. Dagens uppgift är att rigga upp stället här ute. Uft. Hallå Vigge. Här har vi platsen vi ska fira vår fina midsommar på. Vigge, han är från Malmö, fastän Falkenberg. Hej. Hej du. Läget? Det är bra. Jag droppar in massa folk va? Najan. Johan får testa min drönare. Lite lätt. Står du på kö eller? Tjena roligt, nej jag kikar bara. Du kikar? Bara! Du får prova om du vill. Jag vill faktiskt. Det känns som en humla, jag blir rädd så fan för den. Känns det var Falkenberg? Känns det var Falkenberg? Han bor i Malmö. Malmö. De bor i Malmö. Snart ska han flytta hem igen. Yes! Ja, han blir ledsen för han har saknat han. Det är de är brorsbröder typ. Malmö. Fast alla är från Falkenberg men har flyttat dit. Men nu är vi här. Det ska bli kul. Okej. Vi bara... Jag vågar inte! Okej, den här smäller lite av så Johan skulle testa här hur man smäller av den. Han ska finska sättet. Nej, det börjar brinna på bordet. Oj, fan shit. Men sätt fast den typ. Är det hål i bordet, fan? Oh shit. Nej, det var hål där i bordet. Shit, Johan, jag har det på film alltså. Jag kommer se till Karins föräldrar. Radera kom. Arriba! Den är en schysst. Ja, man, en smäll. Jag kan smälla resten. Ska vi gå? Sicken reflex han har. Han har hämtat Roy på nyår. Vet du vad han gjorde med då? Mildaste. Nej. Gömde då. Alltså varför då? Han vill inte störa. Måste jag dansa? Ska jag göra det? Nyår din jävla idiot. Smälla allihop. Om ni undrar vem Roy är så är det Roy. Alltså jag klipper in det sen. Okej. Vad fan är han där? Det är full, Johan. Nej, men fan, jag fattar inte vad han menar. Vad det är Roy, fan trädet. Någon som vill presentera mot gammal kock här. Här har vi då en pepparrot och rädisill. Uft! Västerbottenpaj. Uft! Uft! Dregott hassan. Uft! Mycket viktigt. Baguette. Uft! Uft! Potatis. Uft! Ägg och silltårta. Där har vi det. Jajamän, varsågoda. Sluta filma lite för det här är dagar man måste ta vara på med sina vänner. Så det blir äta. Kolla cigarrkungarna. Vilka lyxlirare. I can act like an animal, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I eat you like a cannibal, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Jag är ingen rökare, men man måste smaka på en cigarr. Men Bengan, ska vi inte sätta dem där? Så vi kan vara under trädet. Okej, lagindelning. Gustav, två. Danne, tre. Ett. Två. Ett, tre. Ett.
2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
rätt, ja. Ja. I de här lekarna så ska ni alltid välja ut en från varje lag. Så det är hela laget som ska göra det. Always one. Okay. Det ska vi välja ut som att det är fångat bort, då kan vi se. Affe. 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 Så vad är det där borta? Ska jag slå ner en sån flaska med den nu? Okej. Okay. Okej. Nu ska ni göra. Kör! Oj, oj, oj. Ja, men det står ju rakt framför. Ja, vad fan, det är fusk. Fusk! Nej, kör nu för fan! Ja, det är mitt lag. Kör! Det är fel! Det står fel! Det är helt nya. Jag har jobbat så här av. Långpadda. Det är lite Låtsas som att du inte har gjort det här förr. Du har ju gått en banker. Så jävla mycket rasist från den sidan där alltså. Bra Josef. Vi är i samma lag. Kom igen Josef, vi är i samma lag. Kom igen Josef. Nej, vad fan i helvete. Där. Där. Nej. Där. In. Färdiga, kör. Vad ska de göra? Jaha. Så jag lite musik. Ja man. Ja. Så ja. Så rakt. Red face. Yeah, red face. Nej, kom. Är på väg ner. Jo, han är på väg ner. Ja, det är Dan, det är Dan. Ja, tror du Dan? Ja. Vad fler? Långt in där. Vad är det för fel? Kom igen Mattias! Håll på! Mattias, håll på! Mattias, håll fucking på! Kom igen! Kom igen! För riket! Ah, det var mitt hand. Det är mitt lag. Det där är inte. Nej! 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 Hej, fusk! Sluta fuska! Kol! Du lägger dig inte nu! Du lägger dig inte! Lägger dig! Nej, den står! Den står! Alltså! Det blir spännande! Där gick han ut! Challenge nummer 3 alltså. Det är dags att äta. Den som hade störst chef. Vad är nästa? Får man tugga? Nej. Inte tugga dem. Not you. But you need to count. Who's counting? Vi kollar sen när vi spottar ut dem. Det är bra, det är fem. Jag har räkningar annars här. Hassan spottar ut sin det här. Det går bra för Roy. Det går bra för Roy. Han, där. Hassan förstår inte vad som händer riktigt. Roy trycker i en till. Han skäms inte Roy här alltså. Hassan trycker in två till. Du måste kunna, man ska inte se något vitt när du stänger munnen. Jo, det är ingenting. Det är bara han. Vad spyr nu? Tänk på Granne nu, Roy. Tänk på Granne, vad hon brukar få. Roy! Ja, det är inte utan, det är inte utan. Stoppa in igen. Inne! Ta den stort nu!
Roy är diskad. Han tappar den. Så det är lag 1 och lag 2 kvar. Roy är diskad. Det var inte. Det var inte. No, Mary, keep it in your mouth. No. Okay. Okay, let's count. Don't count. Don't count. Don't count. You. Nej, jag. Nej, jag. Nej, nej, nej. Inte rätt fint. Hassan, ingen kan bryta hans psyk alltså. Ni är helt fokuserad. Ta en till. Ta en till. Ta en till. Hassan spyter. Vänta stycket! Vinnaren Hassan! Tre stycken låter! Ni kanske har ett prov på det här namn. Okay. Nummer ett. Vilka glas är lättast att fylla på? Ja, det kan jag redan. Fan, det är inte det smak. Ajo. Vilka glas? Harry? Alfred. Ja, men du har en tunga. Alfred! Oh! Bra där Karin, team 2. Very nice, very nice. Gata nummer 2. Vilken nyckel kan inte öppna dörrar? Vilken nyckel kan inte öppna dörrar? Alfred, nyckelpigan. Fel. Men kan inte öppna dörrar. Alfred, en nyckelharpa. Fel. Men kan inte öppna dörrar. Alfred. En nyckelben. Alfred. En nyckelknippa. Karin. Garagnyckeln. Ingen dörr. Jag hörde vad du sa. Jag bara. Så man ska springa 15 varv. Och sen ska man ta en bricka med muggar. Och så ska man ställa det där borta. Fulla servitrisen. 7. 8. Kom igen, Vigge! 11. 12. Hej, kom, Vigge, kom! Där är du van, Vigge! Du kan det här! Nu ska han! Du kan det här! Du kan det här! Det är bara Vigge, du får göra om. Det är inte godkänt. Det är gangster rap, made me do it. Vigge. Med en hand, Vigge. Vigge tar det med två händer. En. Två. Nio. Tio. En hand. Men man måste hålla under. Alltså, alla fattar. Det verkar vara otydligt med reglerna för många fusk. Så ska man inte hålla. Också, så håller jag. Nej, jag vet, men. En. Två. Lag två. Vi håller tummarna för Josef. Åtta. Nio. Tio. Så här, nu kör vi. Den fulla servitrisen. Aj, Josef, fan, det du måste ha vunnit någonting alltså. Så ja, gubbe. Så ja. Fyra. Sex. Fem. Sju. Sex. En vi kan nu. Kom igen, Vigge. Kom igen, Vigge. Do gangster rap. Don't get on TV talking about gangster rap. Där, Vigge. Ja, det är bra, Vigge. Fan, jag är nog stolt över det alltså. Med cigarren i handen gör han det. Ah! Ja, det är bra. Det är fint. Jag ska fråga om han vann. Vad tycker ni? Alltså, jag tycker att Vigge var en av dem. Jag tycker jag vann faktiskt. Faktiskt, han är jävligt. Han sprang rakt, han snurrade rakt och han bärde rakt. Alla glasar stod. Faktiskt, nej, det var faktiskt den som väntade. Men du var den? Ja, den där, kolla. Ja, men det var en. Det var en. Men du vann ändå, fick fortast för dig att gå över. För mig var det, för mig jag vann. Det räcker, det är det.
Så länge du vet om det så är det liksom... Det är inte de andra. Nej, nej. Så länge man har det. Lag 1, lag 2. Det är väldigt tråkigt att det börjar regna, så för vi hade 4 lekar kvar. Det var frågerundan och en massa annat. Men det regnar för mycket. Hej då allihopa! Jag drar också. Ja. Jag måste hem. Dags och åka hem alltså. Mattias! Nu är det dags för gamlingen att åka hem. Jag och Mattias äldst åker hem först. Det är reglerna när vi har festen. Då var vi tillbaka i stan igen. Och ja, det har varit en kort midsommarfest den här gången. Som sagt, det är liksom, vill man få upp en video så måste man gå hem tidigt och redigera den. Så klockan är nu 7 alltså. Så det blir att redigera filmen och ja, hoppas ni tyckte den här var en bra midsommarfilm. Och kom ihåg, gott folk, följ kanalen, tumme upp och ha det bra. Peace!